Genom att öka den offentliga konsumtionen, alltså statens och kommunernas konsumtion, så kan efterfrågan på marknaden öka. Staten har olika sätt att betala för det här, till exempel genom att sänka räntorna, höja skatterna eller låna pengar. Staten kan förstås välja alla dessa alternativ också. Genom att sänka räntorna så ökar oftast låntagningen. Det blir billigare att ta lån och det här är positivt både för privatpersoner och för staten och kommunerna. Det här kan å andra sidan leda till att inflationen ökar och om inflationen ökar för mycket så måste räntorna höjas igen. Via sänkta räntor så kommer det mera pengar ut på marknaden och det här kan leda till att människor konsumerar mera och produktionen ökar på grund av detta. Genom att höja skatterna så får staten mera pengar och kan i sin tur investera mera. Det här leder tyvärr också till att konsumtionen påverkas negativt, alltså att människor oftast konsumerar mindre om skatterna höjs. Idén med keynesianismen är ju att påverka konsumtionen positivt och på det sättet öka produktionen. Genom att låna pengar kan staten finansiera olika projekt. Statsobligationer är ett sätt för en stat att låna pengar. Genom att ta lån så kan staten eller kommunerna öka sina inköp av varor och tjänster. Staten och kommuner kan välja att rusta upp vägar, vilket förstås skapar arbetsplatser inom vägbranschen. Dessutom kan man stödja företag som exempelvis bygger miljövänliga hus. Det här skapar mer bostäder, sänker kanske priserna på bostäderna och samtidigt skapas arbetsplatser och en efterfrågan på olika produkter i samband med husbygget. Staten och kommunerna kan välja att renovera olika byggnader som de äger. Exempelvis kan staten renovera riksdagshuset, sjukhus. Kommunerna kan renovera skolor och bygga ut hälsovårdscentraler. Allt för att försöka stimulera produktionen, skapa arbetsplatser och få landet ur lågkonjunkturen.